Good morning. Good morning. Det är så här krascha. Vad har du gjort? Men ser du. Ja, det är en snöskoter. Relativt sliten. Relativt. Olof, vad säger du om hoppet? Det är sjukt stort. Kommer jag sjukt ont. Och jag är gammal. Fan. Stand tall, we're headstrong. You better step aside or jump on.
this godforsaken place. Oh yeah. Sky, my back to the wall, my white flag high, head lips just like a gun, she's got silver bullets on her tongue, he's deep under her spell, I'm screaming now but it just won't help, I think I'm cursed. Jävlar, så fett! Wow! Damn! Let's go, yo! Oh jävlar, där får remmen! Första remmen, yeah! Invitation.
Hur känns det, Ola? Ja, jag är så jävla. Jag var så nervös, jag vet inte vad jag... Du var nervös, va? Massigt. Så jävla ljud, det man jävla ha, eller? Ja! Så vad fan? Jag trodde inte det här om mig själv. Next time I don't wanna bend like a bad girl's man. I just wanna be friends.
Vad känner du för det här hoppet? Ja, vad känner jag? Det känns galet. Det känns nästan hemskt. Ser det bra ut eller? Jag tycker det ser väldigt bra ut. Jag har fått rätt radie och vinkel på fjäcken. Så nu gäller det bara att utförandet ska hållas 100%. Den här hade jag på känning. Run to the cat, run man. Ja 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 ja. Det sportlunch så här på midsommar. Är det gott eller? Ja.